Poeten måste välja, bli en guldfisk eller fly. När det händer, händer det plötsligt. Den lilla skålen krossas och man måste sörja guldfisken. Den som dött en gång kan födas många gånger och varje gång sörja guldfisken. Om det inte sitter något i väggarna är det min största sorg. Det jag vill kan jag inte berätta, därför blir det dikter. Med ett fönster ut mot vattnet sitter man i sin båt. Skrivmaskinen på det runda tebordet är ett flygplan. Det större rummet blått, det mindre rummet rosa. Här finns inte plats för en flygel, men ur tystnaden, ljuv musik och som orkestern spelar och som dirigenten viftar. Det är någonting med den där fågeln som hittat sig ett frö. Hej Ester. Jag ska berätta för dig om någonting som gör mig väldigt upprörd i Sverige. Invandrarfientlighet. Hur kan man inte låta andra människor komma in i ett land när vi alla bor på samma planet, samma värld? Jag heter Adam och är 13 år gammal. Jag går internationella skolan för rättvisa och fred i Sätra. Jag läste Ninnas resa som är en ganska bra bok om andra världskriget. Jag vet hur det känns att fly från krig. Hej, jag heter Nikis och är en 13-årig tjej. Jag är född i Sverige men mina föräldrar är från Iran. Jag pratar persiska. Sanningen är att jag tycker svenska kan vara ganska svårt. Jag är dålig på att stava och att lära mig svåra ord. Men den här kursen du har fixat låter rolig och jag är en människa som blir uttråkad snabbt. Men jag älskar att skriva berättelser så den här kursen låter perfekt. Den här hösten kommer vi att få lära känna Nelly Sachs och förändras och förvandlas. Och mellan Mälarhöjden, Breda, Ängsheden, osynliga muren. Fortsätt efter Masmo över bron, se vår civilisation upplev arkitekturen. Och sen hem igen min vän och läs i tidningen om censuren. Känner du buren? Ja, känner den. Lever i, är fast i den. Den mörka dikten skrivs med hopp om framtiden. Taggtråd täckt av sidan igen min vän. Gråt, blått, bläckat, rått hunden. Diktaren läser dikten i stort och smått och krigets chefer skäller. Diktaren gnäller inte han heller. Han heller ord heller ri och poesi ställer. Varför ville du bli poet? Det var inte planerat på det sättet. Jag gjorde några läsningar och så. Det fanns lite olika poesigrejer som jag gick till. Sen när jag vann det här SM, du vet, Poetry Slam. Sen de började säga han är poet. Det var lättast jobbet, bara skriva små ord och hitta på gatan. Ja. Men det är inte alltid så lätt som idag. Jag är 30% av inlag, ska jag hjälpa dig. Han drar skämt hela tiden där. Ge mig 30% av din lön så ska han hjälpa. Vad ska du hjälpa mig? Oh, Romeo. Vi måste lägga dig i huvudrollen nästa pjäs.